Hej, nu ska vi köra det sista här på låt idé 2. Och det som är så finurligt med Reason när man jobbar med idéer är ju att du kan ändra tempo fast du har spelat in sång, som jag i detta fallet visslar, eller gitarr, eller då distad gitarr. Det spelar ingen roll, du kan ändra tempo för att den kommer fixa till det automatiskt, och det är det som är så fiffigt med just Reason 6. Så vi ska göra en liten mix där jag visar hur man fixar med effekter. Effekter. Så sen ska jag då ändra tempo. Ja, vi testar. Då är det så här att vi har skapat den här, jag har skapat, förra gången skapade den här akustiska disten här då. Jag vill ha det. Jag ska flytta hela det här partiet till. Jag vill ha en del med. Så ska jag göra. Ja, där kan vara kvar. Jag vill ha en del med lite öppen hi-hat här. Semi-hi-hat. Så. Och så en. En del med ride. Och när ride-delen kommer in, då vill jag ha det här distade gitarren också. Så att det är den som ska fixa till det här då. Vi lyssnar! Bara kolla volymen på diskgitarren här. Sen vill jag även ha lite mer reverb på visslingen här, så att det blir skönt sound på den. Jag trycker på ettan här. Och så har jag ju room reverb på den. Då ökar jag på lite här. Så. Att jag filmar det här. Så ja. Tempo har du nu då. Säg att man inte är då nöjd med sitt tempo eller mitt i projektet när man redan spelat in. När man, oftast är det så, när man spelar in gitarr och sång och audiofiler så är det för sent att ändra tempot sen. Men inte i Reason 6 här, utan det ändras automatiskt. Så att vi säger att vi är mitt i en idé här och så vi vill ändra tempo helt enkelt. Då gör vi det på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Nu är det 120 bpm här. Jag skriver in, säger att jag vill ha 140 istället. Då kommer den jobba om hela den här processen, eller hela audiofilen här. Ja, ni hör ju. Säg 180. Lite kalanka. Samma kan man ju göra neråt också. 80 där då. Vi har ju spelat in allting i 120. Här hör ni. Oj, det blir lite segt. Öka tempot. Oj, hur snabbt det kan gå. Helt tokigt menar. Så kan man göra. Och sen är det bara att exportera ut den. Så är man klar. Chili vippen.